Salamat, salamat. Great worship this morning is like the Philippines almost, huh? Lovsången är nästan som i Filippinerna. How many of you have been to a church in the Philippines? Hur många av er har varit i en kyrka i Filippinerna? Where the worship is like this, you know. Lovsången är som det här. I've been a lot to the Philippines. Jag har varit många gånger i Filippinerna. I've been preaching in maybe hundreds of churches. Och predikat i hundratals församlingar. Small and big. Både små och stora kyrkor. And one thing that is very striking. Och någonting som är väldigt speciellt. That is the worship. Filipinos love to worship. Och det är lovsången. Wow, it's powerful. De älskar lovsång. I love it. No matter if it is 25 people or 5,000 people. Jag älskar det om det så är bara 25 eller 5,000 personer samlade. The worship is always phenomenal. Men lovsången är alltid fantastisk. So Filipinos know how to sing. Filipinos, de vet hur det är att sjunga. They love to sing. De älskar att sjunga. Music is a part of the Filipino life, I believe. Det är liksom kraften i deras liv. And karaoke is like an integrated part of the society of the Philippines. Och karaoke är en viktig del i samhället. Everybody sings karaoke. Alla sjunger karaoke. That was the first place I tried to sing karaoke. Det var första gången jag försökte där också. And I found a trick how to get 100%. Och jag lärde mig tricket hur man ska få 100%. You don't have to sing very beautiful. Du behöver inte sjunga vackert. Just sing very loud. Bara väldigt högt. Then you get the 98-100 score all the time. Så fick du 99 och 100% varje gång. Sing as loud as possible. Bara sjung så högt du kan. But this morning I'll share to you a little bit about what we have been doing right now in the Philippines. Och det jag vill dela lite med dig idag är det vi gör i Filippinerna idag. And what's happening in our society right now. Och vad som egentligen händer i vårt samhälle idag. Despite the draconian lockdowns of COVID for the past 3 years. Vi såg den här nedstängningen med covid-19 de sista 3 åren. Our mission in the Philippines has been accomplished by doing different kinds of outreaches. Och genom vår mission i Filippinerna har vi haft vissa olika poster. So no matter there has been a lockdown, we have still been able to do an impact så in the Philippines. Även om det har varit nedstängt så har vi haft möjlighet att nå ut med hjälp. We have been supporting poor children going to school. Vi har hjälpt fattiga barn att gå till skolan. We have helped with different Christmas outreaches. Och vi har haft lite speciella så här julkampanjer. With lots of hundreds of children. Med hundratals av barn. And on a daily basis we have an outreach in southern Leyte in the Philippines. Och vi har på en daglig basis ett arbete i södra Leyte i Filippinerna. With leadership training. Med ledarskapsträning. Outreach among very poor people and families. Och att komma ut bland de fattigaste och hjälpa dem. So even though there has been a lockdown, we have still been able to do something. Så även om det har varit nedstängt så har vi haft möjlighet att göra saker och ting. Because we have a fire and a passion inside of our lives. För vi är i eld för att göra någonting för Herren. Not even a draconian lockdown can stop the fire of Jesus Christ. Covid-lockdown kan inte stoppa Guds eld. Because with the fire of the Holy Spirit is inside us. Elden av den heliga ande är i oss. Nothing can turn off that fire. Och ingen kan stänga av det. When the Holy Spirit is on fire inside your life. Och när den heliga ande är igång i ditt liv. Your life will be changed. Så blir ditt liv förvandlat. And I'll just start with today's message because we live in dangerous times. Och jag vill dela dagens budskap. Vi lever faktiskt i en väldigt farlig tid. I believe that we might be living in the days of tribulation or before the tribulation. Vi lever i dagarna precis innan en tid av turbulens. And I believe that we live in the times when Jesus might return is very near. Och tiden för Jesu återkomst kan vara väldigt nära. The rapture could come very, very soon. Att uppryckelsen kan komma väldigt snart. And in this short message I want to encourage you to stay close to God.
Och jag vill i det här korta budskapet idag inspirera dig att komma nära Gud. And I just want to start with a small Bible scripture. I know I didn't give you this Bible scripture, but I'll just read up right here. Okay. Yes. Be ready for the Lord's coming. Do you understand English? Most of you understand English, of course. Var redo för Guds kommer. Be dressed for service and well prepared. Var förberedd och förbered dig till den dagen. As though you were waiting for your master to return from the wedding feast. Som du väntar på din mästare kommer tillbaka från bröllopsfesten. Then you'll be ready to open the door and let him in the moment he arrives and knocks. Och så att du är redo att öppna dörren när han kommer. There will be a special favor for those who are ready and waiting for his return. Och det vill finnas en speciell favör för dem som väntar och är redo på hans kommande. I tell you, he himself will seat them, put on an apron and serve them as they sit and eat. Och han vill låta dem få sätta sig ner och själv servera dem. He may come in the middle of the night or just before dawn. Han kanske kommer precis midnatt. But whenever he comes, there'll be a special favor for his servants who are ready. Men det vill finnas en speciell favör för den tjänare som är redo. Are you ready? Ja, är du redo? Are you ready for the return of Jesus Christ? Är du redo för Jesu återkomst? We live in dark ages already. Vi lever redan i en mörk verklighet. And Jesus will come and rapture his church at Och any Jesus vill moment. komma tillbaka för att ta hem sin kyrka. The Bible declares in Matthew 24. Och i Matteus 24. 24, good. And verse 36. Och vers 36. However, no one knows the day or the hour when these things will happen, not even the angels in heaven or the Son himself. Only the Father knows. Ingen vet vilken dag eller timme slutet kommer, inte ens änglarna eller ens Guds son, bara Fadern vet det. But we know in the Bible there are prophetic signs that we can look for. Vi vet utifrån Bibeln att det finns profetiska tecken att se efter. There are special prophetic hints that we can look at. Och profetiska ord som liksom visar på någonting. But no one knows the exact date. Men vi vet inte exakt. And the Bible says also in Matthew 24 in the same scripture. Matthew 24. I Matteus 24. Yeah, I won't read the whole thing, but let's just read a little bit here. Okay. Later, Jesus sat on the slopes of the mountain of Olives. His disciples came to him privately and asked, "When will all this take place? And will there be any sign ahead of your return?" Jesus told them, "Don't let anyone mislead you, for many will come in my name saying, 'I am Messiah.' They will lead many astray. And wars will break out near and far, but don't panic. Yet these things must come. The nations and kingdoms will proclaim war against each other, and there'll be famines and earthquakes in many parts of the world. But all this will only be the beginning, the horrors to come." När Jesus senare satt på Olivbergets sluttning och var ensam med sina efterföljare kom de fram till honom och frågade: "När ska detta hända? Vad blir tecknet som visar att du kommer tillbaka och tidens slut närmar sig?" Och Jesus sa till dem: "Se upp så att ingen lurar er. Många ska komma i mitt namn och påstå att det är Messias, den utlovade kungen, och de ska leda många vilse. Och ni kommer få höra om krig och hot om krig, men låt er inte skrämmas. Det måste bli krig, men det betyder inte att slutet har kommit. Folk och länder ska resa sig mot varandra, och det blir hungersnöd och jordbävningar på den ena platsen efter den andra. Men detta är bara början på de fasor som ska komma." Then you will be arrested, persecuted and killed. You will be hated all over the world because
of your alliance with me. And many will turn away from me and betray me and hate each other. And many false prophets will appear and will lead many astray. Sin will be rampant everywhere, and the love of many will grow cold. But those who endure to the end will be saved. And the good news about the kingdom will be preached throughout the whole world, so that all the nations will hear, and finally the end will come. Man ska tortera och döda er, och alla folk ska hata er därför att ni tillhör mig. Många av er kommer att förneka sin tro och förråda och hata varandra. Många människor ska framföra falska budskap om Gud och lura många. Och när ondskan och laglösheten ökar överallt kommer kärleken hos de flesta att kallna. Men den som håller ut till slutet ska bli räddad. Och det glada budskapet om att Gud vill rädda människor och göra dem till sitt eget folk ska spridas i hela världen, så att alla folk får höra det. Sedan ska slutet komma. The end is near, and signs will appear everywhere. The end is close, and the signs can you see everywhere. And if you know the Bible, And if you know your Bible, if you know what Jesus is talking about here, and if you know what Jesus is talking about, och vi vet verkligen vad Jesus pratar om här, then you know that we are living in the end of days. så vet vi att vi lever i de sista dagarna. And one of the signs, Och ett av tecknen, and you have already heard about it, I know that, jag vet att du har sett dem, that is mark of the beast. är ju det märke som alla ska få av odjuret. What is mark of the beast? Vad är det här för märke? It's a very, very special mark Det är ett väldigt speciellt märke. that everybody will be required to take. Det som kommer liksom ställas krav att var och en tar det märket. To be able to live a normal life. För att ha möjlighet att leva ett normalt liv. It's a mark. You need to take this mark to be able to go to the grocery shopping. Du måste ta det för att kunna gå till affären. Take the bus. Eller ta bussen. Go on vacation. Eller gå på semester. Go on a restaurant. Eller på en restaurang. Go to a concert. Eller till en konsert. Go to a church. Eller gå till kyrkan. There's gonna be a mark. Det finns ett märke. A demonic mark. Som är en symbol för pengar. They'll be introduced to the world. Som vill bli introducerad i världen. And it's gonna be very easy. Och det kommer vara väldigt enkelt. To make people accept this mark. Och människor kommer att acceptera det här märket. Billions will take it. Miljarder vill ta det. Even Christians will take it. Till och med kristna vill ta det. You know how easy it was for the global governments to introduce COVID vaccine ID passport. Ni såg hur enkelt det var att införa det här covid-passet globalt i hela världen. Och det blev accepterat. It was easy peasy lemon squeezy. Det var hur enkelt som helst. Everybody was running to the vaccination centers to get vaccinated. Varenda en sprang till vaccinationscenter och blev vaccinerade. People were super excited to get a vaccine. De var så upprymda att få det här vaccinet. A vaccine that has never been proven to do anything to anyone. Som ett vaccin som inte har bevisat sig vara någon hjälp för någon överhuvudtaget. Billions of people very excited about getting this vaccine. Och miljarder var så övertygade om och glada att få det här vaccinet. And everybody got super excited when they got a vaccine ID passport as well. Och speciellt det här att få ett pass som tillät dem att göra saker. People were showing off the ID passport on Facebook and Twitter and social media. Och de delade liksom på alla sociala medier när de hade fått det här passet. And they were showing the band-aid from the vaccine. Och de ville visa där de hade fått ta sprutan. Very, very excited. Det var en upprymdhet.
And then there was a group of people who didn't want the vaccine actually. Och så var det en liten grupp människor som inte ville ha Because vaccin. they found it a little bit suspicious. För de tyckte liksom att det är någonting lurt här. A lot of nurses found this very suspicious actually. Även, speciellt många sjuksköterskor i sjukvården tyckte det här var konstigt. But many of these nurses and healthcare workers were forced to take the vaccine. Men de blev tvingade att ta det. To be able to continue their work. Så att de kunde få fortsätta sina arbeten. Otherwise they would get fired. Men annars så skulle de förlora sitt jobb. So many nurses got fired because they refused to take the vaccine. Och det var de som förlorade sina jobb därför att de inte tog emot det här vaccinet. But in general, Men generellt, all over the world, it was very easy for the governments to convince people to take this vaccine and get a COVID passport ID. och det var inte svårt för regeringarna över hela världen att liksom få folk att ta det här vaccinet och ge dem det här vaccinpasset. Did you notice it? I'm not sure, I'm not saying anything for or against the vaccine right now, but did you notice how easy it was for the governments to convince everybody to get a COVID ID? Jag säger ingenting om varken för eller emot vaccinet här, men noterar du dig hur lätt det var för de här regeringarna att överbevisa folket? This was just a test, ladies and gentlemen. Men faktum är att det var bara en test. This was a test for the mark of the beast. Det var bara en test för hur de skulle göra med att introducera märket av the next crisis will be much bigger. För nästa kris vill bli mycket större. Now the government knows exactly how the people are reacting. Nu vet de hur människor reagerar. And the next crisis Och nästa kris and a new digital ID will be introduced for everyone. och ett nytt typ av ID vill introduceras för alla. The COVID passport ID is leading to the mark of the beast. It is not the mark of the beast, but it's leading towards Det that thing. här covid-passet, det är inte odjurets märke, men det är liksom en test som leder till det. The Bible says in Revelation 13:16. He required everyone, great and small, rich and poor, slave and free, to be giving a mark on the right hand or the forehead. And no one could buy or sell anything without the mark. Uppenbarelseboken 13:16 säger detta. Det andra odjuret kräver att alla, både högt uppsatta personer och vanligt folk, rika och fattiga, fria och slavar, ska ha ett märke på högra handen eller på pannan. Och ingen kan köpa eller sälja något om man inte har odjurets märke. Millions around the world were restricted for their own freedom for the past 3 years. Människor för de sista 3 åren har upplevt restriktioner i sin frihet att röra sig. Because they don't have a COVID ID passport. Därför att de inte hade ett covid-pass i sina ägor. I was not able to go to a restaurant. Jag kunde inte gå till en restaurang. I couldn't travel to the Philippines. Jag kunde inte resa till Filippinerna. I couldn't travel to China. Jag kunde inte resa till Kina. I couldn't go to concerts. Jag kunde inte gå på konsert. I was restricted because I didn't have this COVID ID passport. Jag var restriktiv. Jag kunde inte göra saker och ting för jag hade inte det här covid-passet. This is just a test. Det var bara en test. The real deal is coming very soon. Men det verkliga kommer snart. The book of Revelation chapter 14 verse 9 to 11. Och Uppenbarelseboken 14:9 säger detta. Then a third angel followed them, shouting, anyone who worships the beast and his statue, or who accepts his mark on the forehead or the hand, must drink the wine of God's wrath. It is poured out undiluted into God's cup of wrath, and you'll be tormented with fire and burning sulfur in the presence of the holy angels and the Lamb. And so
Yeah, you should read this yourself in the book of Revelation. It's an amazing book. Yes, let me read here in Uppenbarelseboken 4 och 9. Sedan följde en tredje ängel som ropade med hög röst: alla som tillber odjuret och dess bild och bär hans märke på pannan eller på handen måste också dricka av Guds vredesvin, som outspätt har hällts upp i Guds vredesbägare, och det ska plågas med eld och svavel inför Guds änglar och lammet. If you take the mark of the beast, Om du tar det här märket, I'm sorry to say it, but you are doomed. så har du ett stort problem. Du är dömd. But with the knowledge from God, from His Holy Spirit, you'll be able to see when it's coming. Men genom Guds nåd och genom hans heliga andes ledning i våra liv så vill du kunna se när det kommer. And it will be obvious when the next big global crisis comes. Och du vill förstå när de talar om globala kriser. It will be the biggest in the history of the globe. Och det vill bli någonting som är det största som har hänt här på jorden. And throughout this new huge global crisis, Och ut ur den här stora, enorma globala krisen, one of the solutions to solve this problem och en av lösningarna för att lösa den här krisen will be to introduce a digital ID for every human being. vill vara att introducera ett identiskt ID för alla människor på jorden. It's an ID that will be cross-border. Och det vill vara ett identifikation som fungerar över gränserna. And everybody will be forced to take it. Och alla kommer bli tvingade till att ta det. If you don't take it, Om du inte tar det, you'll be outside society. så är du inte välkommen längre. It's coming. Det vill komma. And people are already working very, very hard on this. Och det finns de som faktiskt arbetar hårt för att introducera det. In Sweden, I Sverige, the Swedish government, the Swedish National Bank, Sveriges regering och Riksbanken will introduce a Swedish e-krona within 2 years. har en plan på att introducera en kryptovaluta, e-kronan. Yeah. E-krona is a digital currency. Det är alltså en kryptovaluta. Yeah. It's called CBDC, Central Bank Digital Currency. CBDC, a central bank digital currency. And for many years already, governments across the world has been working on this in the background. Och centralbanker i hela världen har jobbat med det här i bakgrunden. So that all the citizens will get a digital wallet at some point. Så på ett tidspunkt så kommer alla gå över till en digital plånbok. Even in the Philippines, the government is far ahead with these plans. Och även regeringen i Filippinerna planerar för det här. It's very interesting. Det är väldigt intressant. Yeah. And together with this digital wallet, you'll receive a digital ID. You'll all be connected together. Och vid den här speciella digitala plånboken kommer du få ett specifikt ID som alltid är kopplat tillsammans. And what I'm telling you right now, this is the mark of the beast. Det vill vara en del av märket av odjuret. This ID will be unique for you. Det här ID:t är unikt bara för dig. You cannot change this ID. Du kan inte ändra den. When you have this digital wallet and ID, it is yours forever. Så när du har den här digitala ID och den här digitala plånboken så är det din för evigt. When you get this ID and digital wallet, this is the wallet that you will receive your salary in. Och det vill vara i den plånboken du kommer ta emot din lön varje månad. That's how you're gonna pay for your grocery. Och det är bara med den du kommer kunna betala när du handlar. That's how you're gonna pay your bills. Och dina räkningar. Your internet bills. Ja, allt det som kommer via internet. Your phone bills. Dina telefonräkningar. There'll be no more cash. Det kommer inte finnas några kontanter. This is the future of humanity. Det är framtiden. It's a fact. Och det är fakta.
Central bank digital currencies plus a digital ID. Now you know. Det är en central bank digital currency och en ID. Det är vägen. That's our future. Det är det som är framtiden. We know now, and we have to try and work around that. Vi vet det och vi måste ju liksom förbereda oss och hitta vägar. And maybe you think I'm just talking nonsense. Du kanske tänker, ja, men du pratar... But listen to this video right here. 45 seconds coming up right now. Så se kort på den här videon så The ska guy vi talking here, höra. he's the General Secretary of World Economic Forum that has basically infiltrated the governments around the world. Check this out. Sound. To accept, to legitimize total biometric surveillance. If we want to stop this epidemic, we need not just to monitor people, we need to monitor what's happening under their skin. What we have seen so far is corporations and governments collecting data about where we go, who we meet, what movies we watch. The next phase is the surveillance going under our skin. We're now seeing mass surveillance systems established even in democratic countries, which previously rejected them. And we also see a change in the nature of surveillance. Previously, surveillance was mainly above the... Because this is what convinces people to accept, to legitimize total biometric surveillance. If we want to stop... What he's talking about here is the digital ID. Det som han pratar om här är den här digitala ID:n. And through this digital ID there'll be a social credit score. Och den ska ha en social poängordning. What's a social credit score? Men vad är en social poängordning? It's already being tested in China. Det testar de i stor skala i Kina just nu. On hundreds of millions of Chinese. På 100 miljoner kineser. And it's soon coming to a country near you. Och snart kommer det i ditt land nära dig. Social credit score is all about surveillance. Ja, och det här med sociala poäng, det handlar om hur du beter dig. So you have a digital ID wallet. Du har en digital ID plånbok. With your money in. Med dina pengar i. With your e-krona. Med din e-krona. You can shop for it everywhere, of course. Och du kan handla precis vad du vill. Men this ID will also be connected to your social media accounts. Men det vill också vara förbundet med ditt sociala mediekonto. For your own safety, of course. För din egen skull såklart. So if you have the wrong opinion, if you have the wrong opinion, så om du har fel opinion, if you think something different than the mainstream ideas, om du tänker felaktigt gentemot vad som ska vara det liksom politiskt korrekta, you might get a minus in your social credit score. Så får du minus på ditt sociala konto. If you cross the red light instead of the green light, och går du mot rött ljus, you'll get a minus in your social credit score. Så får du minus på ditt sociala konto. Because there'll be cameras all over the place. För det är kamera överallt. Tracking whatever you do. Som håller reda på vad du gör. So social credit score can decide if you're allowed to travel or not to travel. Och de här sociala poängen vill avgöra om du har lov att resa eller inte resa. How much meat that you're allowed to buy on a weekly basis. Och hur mycket kött som du har lov att köpa i affären. This ID will also track and trace how much CO2 that you're using. Och den vill kontrollera hur mycket CO2 som du använder. So it's a complete control system. Det blir ett komplett kontrollsystem. And World Economic Forum already got the plans right. Och World Economic Forum förbereder redan detta. How many of you know about the World Economic Forum? Hur många har hört talas om dem? 95% of all governments in the world has been infiltrated by them for the past 25 years.
Och 95% av alla regeringar i världen är infiltrerade av dem. The former Swedish government was infiltrated by the WEF. Den avgående regeringen i Sverige var väldigt infiltrerad av dem. The new government in the UK is completely infiltrated. Och den nya regeringen i Storbritannien är fullständigt intagen av dem. So whatever the World Economic Forum is speaking and talking about, it will happen. Så vad de talar om, det kommer att ske. So now we know already what the future is holding for us. Så vi ser redan en glimt av vad framtiden har att ge oss. And I believe this is leading away to the mark of the beast. Och jag är övertygad om att det här leder fram till det som är odjurets märke. Are you willing to accept the mark of the beast? Är du villig att ta emot det? Do you want to take this digital ID? Skulle du vilja ta den här specifika ID:et? Are you strong enough to reject it? Är du stark nog att stå emot det? The Bible says that billions of believers will be deceived in the end of days. Bibeln säger uttryckligen att många troende kommer bli lurade i denna tid. It's going to be very easy. Det kommer vara väldigt enkelt. Like introducing the COVID vaccine ID. Precis som när de introducerar covid-passet. You create a crisis. De fick stopp på krisen. You create a solution. De skapade problemet och de skapade också en lösning. So they create the virus. De skapade viruset. They create the vaccine. Och de skapade vaccinet. And you got the ID. Och de kom också med lösningen. We have to be awake as Christians. Vi måste vara vakna som troende. We have to stay alert. Vi måste vara alerta. I have a few other things I want to say about the social credit score, but I won't. But you can read about it yourself. So there's so many things. Jag kunde säga väldigt mycket mer om det här med sociala konton och så vidare. Men vi läser om det själv. But I want to encourage you to stay awake. Men vi är varnade och uppmanade till att vara vakna. It's going to be very tough times, I believe. Det kommer en tuff tid. Where those with the wrong opinion will be locked down. De som har fel uppfattning kommer bli utfrusna. And that's already happening as well. Och det händer ju redan. Eller hur? If you have the wrong opinion, the mainstream opinion will push you down and cancel you. Om du har fel uppfattning gentemot det som är politiskt korrekt, så vill du bli tryckt ner. But the Bible says that we will be hated for our faith. Bibeln säger ju till och med att vi kommer att bli hatade för vår tro. But with the Holy Spirit, men den heliga ande, we can overcome this. Så kan vi överleva det. The Bible says in Romans 8:11. Bibeln säger i Romarbrevet kapitel 8 vers 11. The Spirit of God who raised Jesus from the dead. Ja, om Guds ande som uppväckte Jesus från de döda. He lives in you, and just as God raised Jesus from the dead, he'll give life to your mortal bodies by the same Spirit living within you. Bor i er ska Gud en dag också göra era dödliga kroppar levande igen, eftersom hans ande bor i er. And I believe we are going to be living in times where we can feel the Holy Spirit in an extreme way as ever before. Jag tror verkligen att vi lever i en tid där vi kan få uppleva den heliga ande på ett mycket speciellt sätt i våra liv. The darker the world is, the more powerful the anointing of the Holy Spirit will be inside of us. Ju mörkare det blir i världen, desto starkare vill den heliga ande bli i oss. Each one of us in here, var och en av oss här, we have a calling from Jesus upon our lives. Har en kallelse från Jesus and över that våra is liv. to spread His word. Det är att dela hans ord. Filled with the Holy Spirit. Fyllt med den heliga ande. We don't need big preachers.
We don't need big preachers. Vi behöver inte stora We don't predikanter. need big churches. Och vi behöver inte stora kyrkor. We need Holy Spirit warriors Ja, vi behöver en helig andes that is on krigare fire for som Jesus, är i that eld dares för to helig speak ande, up som kan tala ut and heal the sick, och som vågar be för de sjuka cast out the och demons, kasta ut demonerna. because there's nothing in between. Det finns ingenting emellan. There's a demonic world Det är en demonisk värld and there's God's world. och så är det Guds värld. Which side are you on? Och vilken sida vill du vara på? We need to fight the darkness. Vi måste gå emot mörkret. And we can only fight the darkness if we have the Holy Spirit inside of us. Men vi kan bara gå emot mörkret med hjälp av den heliga ande. Living a supernatural lifestyle. Att leva en övernaturlig livsstil. I've seen miracles in my life. Jag har sett så många mirakler i mitt liv. I've seen the supernatural power of God at work. Jag har sett hur Gud verkar övernaturligt. Things you cannot explain. Saker du inte kan förklara. One time I was doing humanitarian work in Kosovo, Jag var i Kosovo och gjorde ett humanitärt arbete. and we were fixing some bathrooms. Och vi gjorde rent i några platser, badrum. And one of the electric saws twisted and bowed completely. Det var, A saw got twisted, det var so we couldn't en use it plats som anymore. var liksom fullständigt avbrutet och It was made twistat of iron, av järn. so really a strong piece of tool got broken. Och det var omöjligt att få det reparerat. And we had to fix this. We couldn't just leave. Men vi kunde inte bara lämna det, vi var tvungna att fixa det. So we took it and went away down to the small town. Så vi tog det, monterade loss det och tog det med oss till en liten stad. We were 3 guys. Vi var 3 killar. And about 10-15 meters from the house, Och 10-15 meter från huset we started to pray. så började vi be. The guy in the middle who was holding this twisted saw, Och killen i mitten höll den här som var helt twistad runt sig själv. he suddenly, it was just a very, very short prayer. Det var en väldigt kort bön. He suddenly looked at the saw. Han såg på det It was completely straight again. och så var det totalt rakt igen. That's a supernatural miracle. Det är sådana övernaturligt mirakel. And we serve a supernatural God. Och vi tjänar ju en övernaturlig Gud. The power of Jesus Christ is here. Kraften av Jesus Kristus är ju här. And he'll give us power in these times. Och han vill ge oss kraft. He'll give us strength in these Han vill ge oss times. styrka i den här tiden. Don't be scared. Var inte rädd. There's so much talk about nuclear war and all the different crises in the media. Don't believe it. I media talar så mycket om alla faror och sån kärnvapenkrig och allt vad det nu kan vara. Men tro det inte. Don't follow fear. Underkasta dig inte fruktan. Follow Jesus. Följ Jesus. And he'll set you free. Han vill sätta dig fri. And he'll convince you Och han vill övertyga dig that everything will be okay. att allting vill bli okej. No matter if we live in the end times or not. Oavsett hur vi lever, om det nu är i ändens tid. Every day we have to live with him in our lives. Varje dag måste vi leva med honom. He will give you strength. Han ger dig styrka. Because Jesus is king. För Jesus, han är kung. His fire will burn in your life. Och hans eld ska brinna i ditt Trust hjärta. in Jesus with all your life. Bara förtrösta hela ditt liv på honom. That's my message for you this morning. Det är mitt budskap till dig här idag. Jesus might return soon. Jesus kommer snart. We might live in the end times. Vi lever nog i ändens tid. Maybe it will happen in 20 years. Kanske det tar 20 år. Maybe it will happen next week. Eller nästa vecka. But the Bible says we have to be prepared. Men Bibeln säger, var förberedda. We have to be ready, like what the Bible says. Och var redo, säger We vår have to be Bibel. ready for when he knocks on the door. Var redo när han knackar på dörren. The rapture could be imminent. Uppryckelsen kunde ske när som helst. Do you believe in Jesus? Tror du på Jesus? Do you trust in Jesus? Har du din förtröstan i Jesus? Do you trust in Jesus more than your government?
Förtröstar du mer på Jesus än din regering? Who do you trust more? Jesus or your government? Förtröstar du på Jesus eller din regering? Trust in Jesus. Förtrösta på Jesus. Eternal life is for us who believes. Det är ett fantastiskt liv för oss som troende. And we will live forever and ever in his presence. Att få leva i hans närvaro för evigt. Because Jesus is king. Hallelujah. För han är kungars kung. Hallelujah. In Jesus' name, be blessed. I Jesu namn var välsignade. And keep the faith. Och håll fast i tron. Amen. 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 Amen.